Hösten 2004, Superettan. Jonas Botol kommer i full fart in i straffområdet. Klockren brytning av två Gävle-spelare. Men ändå så blåser domaren för straff för VSK Fotboll. Efter att ha studerat de här bilderna ett antal gånger så konstaterar jag att domaren har hittat en hands på en Gävle-spelare. För mig är det en ytterst tveksam straff, men straff blev det i alla fall. Stefan Berlin tittar sig omkring och löper iväg för att hämta bollen. Han ska sedermera slå straffen. Berlin, som för tillfället hade gjort 22 mål i Superettan, var naturligtvis ute efter att tangera Göran Marklunds målrekord i Superettan. Marklund hade gjort 23 mål och Berlin var på väg dit, speciellt om han kunde sätta den här straffen. VSK var ett mittenlag efter att ha gjort en bra höst under ledning av Richard Money. Gävle däremot, de kämpade för en plats i Allsvenskan. Så det var lite tjuv- och rackarspel här och målvakten ville störa Stefan. Men här kommer straffen. Bollen i mål, vänstra burgaven, målvakten gissar rätt, men 1-0 till VSK Fotboll. Gävle kvitterade omgående. En boll i ribban och så nick i mål av Daniel Bernardsson, och det här bara 35 sekunder efter VSKs ledningsmål. Här kommer 2-1. En perfekt långboll. Daniel Westlin peta bollen i mål bakom David Wikström från nära håll och VSK i Gävle i ledning med 2-1. Det här är sista matchminuten. Gävle ligger på, slår en perfekt boll, nedtagning, pet i mål och 3-1 till Gävle. Och så slutar även matchen. 1-3 på Arosvallen.